Ja, det är så att jag har ordnat en snabbkurs här i en massa språk. Den är så här stor och följer den övriga utvecklingen, utbildningen. Den går inte att göra mindre. Det är i alla fall 5 punkter på det minsta papper som går att åstadkomma. I Paris så lär ju OD-medlemmarna bara ha kunnat lära sig det här med sjö. Och det var i liksom miljövårdande de gick omkring och sa det. Och jag har nu en kurs här som är mycket bra. En snabbkurs. Det går till så att man börjar på sida 1 och lär sig engelska genom att gå in i vilket sammanhang som helst och säga bara "The most certain tips can interfere with the most blast and boaters can interfere." "You will change the marketing tips." Här kan man sitta på parlamentet och säga. "No, we share the mentioned things and drinking tips with the most bobs. Can you interfere with the most bottles in tips the flavor the most bottles give it? Do we change the marketing groups into the most rotten trail?" "No." Och sedan så har vi det här med finska, det är ju väldigt svårt och komplicerat. Och nu ska de ju ut i Finland här. Och då måste man ta en annan attityd sådär, lite kraftfullt tycker jag sådär. Och då säger man så här. Hoitetaan koissan, puutetaan verteen, lakkustan toita velke, kurkutan taia, mukkustan poike, lastatan toita poite. Kussina teki hymuransa, koitetaan vaan, moistetaan taita poilta, kuiskitaan rahaa, saitetaan vaan. Poika kävelte kulke. Josta poiti? Vad hon kan. Jo. Sen har vi det här med franska, det är mycket svårt. Då ska man också ha lite bakgrunder och grejer. Så man går bara in och man är lite mörk sådär va. Man säger bara. Skivjau. Skivjau du såg du. Jag vet inte, la viande precis. En sån du la viande du champure. Retourne de la viande de maintenant de la sapille du bien bon combien de ça va dessus. Des bandits de viande. La piton vient la consigne. La perpente de la châssis de métage. Vous c'est du maison. Qu'est-ce qui devient quand? 5 ans à l'osla. Qu'est-ce qui s'appelle du tout déjà? Le quoi? Mettez bien, madame, qu'est-ce qui vient pour soi? C'est trop tôt. Et c'est bien, de bien. La petite de bien, qu'est-ce que tu racontes bien? Et c'était bien. Bordon de la viande. Et c'est à toi. Tyska betyder kommer jag komplicerat. Det ska man vara lite nordtysk sådär. Hamburgare och som ni vet. Dock icke maträtten. Och man säger då där så här. Die Einstrabe und die Winder. Durch den Snipsel, Wünfel und Einstrabe. Gibt nur einen Gabel und der Wählermantel. Das Ansabel und Frinsch, Strumpf. Strumpf und kein Schabel, Wählermantel. Auf der Witz, Anstritzel, Ansabel, auch immer wieder. Då vet ju alla vad man menar då. Så går man ner till Berlin där man snällare säger bara vilket mag det mindre frågat att man ansvarar och tvera en gång så att det åkte mer, att det åkte mer och det spetsar samtidigt och det ansvarar mer. Och så ner till München blir det mera och det dritte mag det så gibt det mag det och fröken och vägen samt att det råter och det mindre sagt och så går man ner över gränsen till Österrike där är det mera tack gänger av det dröjbra. Och så har de ju alltid en liten vin där de säger Ich frag mich nicht auf an der Streigen gefreut. Och det är ett mycket bra visum. Med kakor till. Sen står det här på kursen, jag rivit av kursen för att bevisa att jag har nu slutfört. Halv kurs idag. Och rusar rakt in då. Jo förresten, ni har ju glömt den fina Kurt Weill. Om man passerar Österrike så åker man ju tillbaks in och får Kurt Weill. Det är alltid bra. Va?
Das gibt doch mal die Wind auf Freitag Streifen gefühl, die Ströben sehr fünfmal der Beine. Das nur gewählt auf Freitag. So kann man hoffen, Engel. Sen har vi danskan som är väldigt skön och fin. Eller ska vi ta, nej, jo, vi tar danskan, den är skön. Då ser man typ såhär. Stragen som gynner och raven som lynner. Så kommer nu den flöna dagen som går. Sauen du flör. Och så säger det där mannen som gynner och går. Och så lärs du flöner. Spanar och pass på lera. Nej, det ska vi nog göra. Ja. Nej, det är skynnen som varnar och rånar. Och jag hynar och sauen som hynar och dauen som går. Och så visslar vi allihopa, va? Snyggt, va? Vi kan sluta där, tycker jag. Ruktas är svårt att vissla länge ska slå. Så går man nu då från detta Danmark till detta flatare ända längre ner där som ligger höger och har svårt med vattenståndet. Holland. Hasta flaken, vöken, sneken, bor tullbanen från Amsterdam. Andas nachen, tyken, vaken, flepe, tullbanen! Antikålen vägen naken strand, det tog pannen Amsterdam. Omförvaten, kochen lastas man anförveten. Någon slogen dess beten, han förlogen. Annars nischen lång förvann. Hejsa tulpanen av Rotterdam. Nej, kan nog det. Och det kanske nej, kan nog som liksom sådär. Amsterdam, Kefiten, Rotterdam, Hulsund. Ja, för att göra det mycket komplicerat så blir det resa av i vår till Tokyo för det. Och inför detta har vi inspirerat följande stycke som handlar, mycket svårt att tala om en liten spröd körsbärblomma. Sprödaste sorten. Sato Kuyoya! Tôi soi trả đạp.